Nu är det dags för Håker och Kjell. Vilka låtar ska jag sjunga? Varsågoda grabbar. Vilka sånger ska jag sjunga vid din bädd, mitt barn? Ikväll när skymningen kommer, ska jag sjunga vackra visor om blommande träd? Ska jag sjunga dig till trygghet och ro? Ska jag sjunga en sång om hur det är i den värld som kunde vara så vacker? Ska jag sjunga om den hunger som du aldrig har känt? Men som verkar mångas maga, ska jag sjunga om förtrycket som inte drabbar oss? Om bomberna som fälls över andra människors hem? Just ikväll när skymningen kommer, ska jag sjunga dig till sömns med vackra drömmar? Eller sjunga dig baken och sömnlös? Jag ville sjunga bara vackra visor, för vackra visor är sköna att sjunga och sköna att lyssna till. Om jag sjöng bara vackra visor, hur kunde jag se dig i ögonen då? Just ikväll när skymningen kommer, hur kunde jag se dig i ögonen sedan, när åren har gått och du själv har lärt dig att se ditt liv i ögonen? Vilka sånger ska jag sjunga vid din bädd, mitt barn? Att du minns dem med glädje. Det är den stora frågan, Håker, vilka sånger du ska sjunga. Det har blivit ett antal sånger i livet. Det har det blivit. Det är ju drygt 30 år som jag har hållit på med sådana saker. Nu funderar man sig, Håker Franzén, den har vi hört talas om någonstans. Ja, det kanske finns där i bakhuvudet på en del, för att jag var ju med rätt så mycket sådär på 60-talet och så på 70-talet också, med radio och tv och lite sånt där. De där Flower Power, hela köret. Ja, fast jag var ingen riktigt som där Flower Power, men jag var med i det gänget. Alltså. Ja, var med runt omkring det. Alltså. Ja. Nu är det en ny konstellation här igen. Ja, nu prövar Kjell Persson och jag på att lira lite ihop. Ja. Det är Håker och Kjell i stort sett. Ja, vi har inte hittat på något annat. Varför ska man göra det? Nej, vi heter ju så. Finns ingen större anledning. Kjell, det träffar man i Vadstena ofta. Det
Det kan man göra. Ja. Vi sysslar ju med något som heter 2x2. Mm. En Dario Fo-pjäser med musik och lite skoj. Lite skoj? Ja. Lite god mat skulle man kunna säga. Mycket god mat skulle man kunna säga. Ja. Och där spelar ni och sjunger. Det har ni på med fortfarande på mejeriet i Vastena. Ja, i alla fall våren ut, maj ut. Mm. Det är säkert. Ja. Börjar väl gå mot slutet nu. Och få lira med sån här legendar, känns det då? Trevligt. Mm. Trevligt, har det låter bra, han skriver bra. Mm. Både text och musik. Jag vågar inte säga annat, annars får du inte vara med, eller hur? Nej, så är det ju naturligtvis. Du har slagit in dina bopålar i Ödeshög med det? Ja, jag har bott här i cirka 5 år nu. Varför lämnar man den stora vackra staden då? Ja, men innan jag lämnade den stora vackra staden så bodde jag i Småland i 30. Sävsjö någonstans? Skillingaryd, ja. Och så bodde jag i Gränna också. Så att... ja. Så du har dragit uppåt kulturbygden i alla fall? Ja, så kan man säga. Så du har inte många mil till Vastena när du skulle flytta dit? Ja, det där vet jag inte om jag går med på. Stora projekt på gång? Det är alltid massor med grejer på gång. Och det som närmast för min del är väl att nu ska det bli nästa CD. Mm. Jag kan inte lova nu när den kommer, men den kommer snart någon gång. Och sen så är det andra projekt som jag inte vill dra nu riktigt. Nu är det en låt som handlar om flykt. Det här är en låt som man vill säga tyvärr stämmer fortfarande. Med det som händer idag? Ja, den är från 47 tror jag, och det är Stig Dagermans text som är gjort musik till. Varsågoda. Flykten, vi valer en icke. Flykten valde oss, därför är vi här. Ni som ej blev valda, men ännu frihet äger, hjälp oss att bära den tunga flykt vi bär. Han väljer foten, vi valde att vandra. Natten var varmhärtig, nu är vi här. Ni är för många, kanske den frihet trygge säger. Kan vi vara för många som vet vad frihet är? Ingen väljer nöden, vi valde den icke. Den valde oss på vägen, nu är vi här. Ni som ej blev valda, vi vet vad frihet väger. Hjälp oss att bära en frihet som vi bär. Som ej blev valda, vi vet vad frihet väger. Hjälp oss att bära den frihet som vi bär.